Nu har vi nog beskedet här på plats och det är som väntat då räntesänkning. Då ska vi se utlåningsränta. Det är då den här insättningsräntan som sänkt 10 punkter till minus 40 och man ökar också obligationsköpsprogrammet med 20 miljarder per månad, vilket då är upp till 80. Mm. Och alltså som väntat då. Vad är din kommentar till det? Man kan väl säga att än så länge vi får se här, det verkar också som att man sänker då den här så kallade refinansieringsräntan som vi hade på bilden, som har varit stabil här under ganska lång tid. Och det skulle kunna innebära att man möjliggör för det här just delade inlåningssystemet för bankerna. Och det är glada i så fall besked för bankerna, ganska alltså. Glada besked för bankerna, samtidigt som själva räntesänkningen eventuellt är lite mindre än förväntat. Det var kanske lite mer förväntat just när det gäller den biten. Och 80 miljarder euro per månad står det här. Ja, vi hade räknat med en ökning med just 20 miljarder, så att det är ganska obligationsköpen, alltså. Mm. Det är ganska mycket i linje med förväntningar. Man får säga att det här är väl ganska nära förväntningar som jag kan utläsa just nu, och sen får vi se, det kommer ytterligare information här i samband med presskonferensen då, som börjar 14:30. Just det. Hur är det med valutorna då? Ska vi se. Om vi tittar på, vi har en graf också hur euron har gått mot USD. Vad kan vi förvänta oss hända med den nu, med euron? Ja, just nu går den faktiskt svagare här initialt, så att den reagerar lite grann på valuta. Kursen. Så det är precis det ECB vill se, att valutan försvagas i samband med det här beskedet. Så att, än så länge så är det fördel Draghi, får man säga. Mm. Och vad brittiska centralbanken, amerikanska centralbanken, vad gillar de det här? Det är ändå ett nollsummespel. Ja, det kan man säga. Samtidigt som för USAs del så har man ju inte riktigt samma behov av en svag valuta. ECB har definitivt mest behov av att stimulera. Så, att, så länge inte det här går för långt så kan man nog leva med det från amerikanernas del. Mm. Och idag när Mario Draghi pratar, vad kan man då förvänta sig att han säger? Tror du det kommer komma någon typ av uppmaningar till exempel? Han kommer nog säga att det här inte nödvändigtvis är det sista vi får se från ECB, utan man kan göra mer om så skulle krävas. Han kommer också uppmuntra och uppmana den andra delen av eventuella stimulativa åtgärder från finanspolitiken, men framförallt finansiella och strukturella reformer. Det vill man ju se. Man vill ju se att länder ändrar strukturer, men också att banksystemet får en större omstrukturering. Och rent praktiskt, vad kan vi nu se för konsekvenser av de här beskeden just nu? Ja, vi får se lite grann vad som händer på växelkurssidan, för att det är klart att nu går även kronan lite starkare mot euron. Än så länge tror inte jag det är något bekymmer, inte minst efter de signalerna som kom då från Riksbanken eller från Skinsley igår. Men om det skulle gå väldigt långt, då är man återigen i en situation där det är frågan om, är man bekväm med att inte svara mot ECB-åtgärder. Det kommer i alla fall kunna bli spekulationer om det. Mm. Bra. Då får jag tacka så mycket, Claes Måhlén. Tack.